Då är vi uppställda och klara här på Tierp då, eller klara. Så gott förberedda som vi kan vara i alla fall. Det har varit stressigt precis hela veckan att få klart alla bilar, men vi lyckas få hit både Kribbes och Torséns. Precis jobba på båda in i det sista. Vi får klara oss lite själva här, för han har fått lite förhinder, så han kommer få tuna lite på remote. Så och Kribbe skulle inte köra heller, utan han ville komma och titta, så då fick jag ringa in ett wildcard, så nu blir det Ärtans brorsa som ska köra den, Robert. Så Robert har varit tagit licens och fixat allting, så papperna är i skick och sådär, så det är han som kommer få ratta Kribbes Camaro imorgon då. För vi måste få någon form av data på den här innan vi åker till Street Week. Så jag skiter i vem som kör den, så länge någon kör den. Så vi får släppa knappen och se hur den funkar med Mettis ombyggnation och allting då. Men ja, nu är vi här. Vädret är skit, men det är uppehåll just nu i alla fall, så vi får se imorgon om det blir några körtillfällen eller om det ska regna bort alltihop, men vi håller tummarna. Ja, nu håller vi då på efterdra vevstakarna här eftersom de har stått hela vintern för att checka att de sitter fast helt enkelt. Bultarna är rätt sträckta. Så det är en grej man kör ibland när de har stått lite. Så det är 130 foot-pound, ganska mycket för ett par vevstaksbultar i aluminium. Så, ja, men det pojkarna jobbar på. Det här är lite nytt för dem. De har ju raggare som har hållit på med LS och Hemi. Det är första gången. Så, han är duktig. Ja, här då så hittar vi ju att ena justerskruven till bippan på Torséns Hemi så hade ju gått sönder då, så den hade ryckt med sig gängan i bippan, så som tur var så såg vi det innan vi körde en repa. Så Thomas håller på att skruva isär allting nu, så vi hade med oss en ny vippa i trailern, så vi ska bara byta den så är allting redo igen. En ny dag då, det är fredag här på Tierp Arena och vi har nyss varmkört Kribbes lite grann. Hade ett
läckage på bränsletrycksregulatorn. Delningen uppe, liksom locket uppe på, så började läcka. Så jag fick skruva åt de skruvarna lite grann, sen var det tätt. Körde lite transbrake, få upp lite värme i lådan och sådär. Torsen har ju hållit på varmkört också, men där var det lite problem då, så då var det en justerskruv till ena vippan, så hade ju lossnat av någon jävla anledning. Men vi hade nya grejer med oss i trailern här då, så de håller på och byter och fixar det nu, så den, förhoppningsvis så ska väl den vara i skick tills det är dags att köra. Och nu håller det på att torka upp också, det regnar hela morgonen, men någon timme bort kanske. Sen är det dags. Det är du som är designated driver nu då? Ja, vi får prova lite och se om det här funkar också. Det har varit lite hastiga vändningar så att säga. Det fick vi reda på igår, att jag skulle köra bil idag. Ja. Så att, ja. Ringde dig när du stod i hallen. Du, ta med hjälm! Man är tjockskalle behöver man egen hjälm. Så är det, så att, Exakt. Men ja, när 2024 körde du sist. Ja, augusti 24. Ja. Camaron. Ja. KZ Camaron. Så Det ska bli kul att prova. ja, Se. gå tillbaka till automatlåda så du får ge fan i spaken. Ja, det är jag, ingen ska den här nu jag ska liksom. försöka inte rycka i tvåan efter en stund. Så, ja, nej, men det ska nog gå bra. Hoppas. Så vi får Ta det se. försiktigt. Ja, ja, men han tyckte att vi ska åka en full repa, men jag Ja, vet inte, jo, det, men- det känner du nog hur det Ja, går. ja. Vi provar. Ja, Jag brukar alltid släppa av, så vi får se. ja gud ja. Ja. Det blir nog bra. Ja. Nej, det blir fränt där. Klart som korvspad. Känns det bra? Ja, det tror jag. Får se efter repan.
på transbrake. Ja, det kändes ju som att du darrade på knappen. Alltså, när jag bumpade på transbrake. Hur kändes det? Det kändes bra. Det var bra. Det var fel. Vi måste upp här lite. Ja, herregud. Herre min jävel. Han glömt. Men han bumpar på transbrake. Va? Han bumpar på transbrake. Nu har vi chansen att tappa full gas idag. Är du säker? Ja. Han säger också det. Nu har vi kollat loggen. Och du har tryckt på båda knapparna, så du har hållit på bumpa. Jag har inte tryckt på Jo, båda. vi har ju för fan kollat i loggen. Du har använt båda knapparna, det är därför den håller på att studsa fram. Ah. Får vi se nästa då. Det är bara att göra lika igen nu. Men Nej, nu har han tagit bort den funktionen. Så inte, Bumpen? Ja, så du kan inte göra det. Du rullar in som vanligt, men sen tryckte du på både transbrake och bump och höll på. Så ja. Det är jag. Ja. Då har du kört första svängen då, det gick väl rätt okej. Ja, jag är nöjd. Det var mjuk start. 4.02. Personbästa. Ja. Ja. Ertan skrev i vår grupp, han bara, det var bra gissat. Jag gissar vi på det eller? Va? Gissar vi på det? Ja, men han menar väl Ja. att den gick hela vägen och att... Ja. Ja. Jag trodde inte det skulle gå 4.0 ens. Nej. Jag trodde det var mjuk liksom. Ja. Mjukt och försiktigt och fint. Ja. Men nej. 1.01, 60 fot. Vad var det på 100-ringen då? Ja, jag vet inte. Jag vet. 2 i alla fall. 2,70 någonting. 2.70, 0. 2,70, ja precis. Jag vet inte vad jag körde sist. Men Nej. det måste vara säkert personbästa allt. Ja. Förutom 60 fot. Ja. Men allt är helt i alla fall. Ja, jag vet allt helt. Ja, den gick lite lint jämfört med bromsrummet. Det var precis det här vi pratade om ju, att vi går inte och bromsar det bromsrummet och tar ur allt man vill där. Jag hade ju lagt på massa extra. Ja, Ändå precis. gick det 10% för snålt liksom. Exakt. Så, ja. Nej. Men nu har vi en bas. Så oavsett om det inte blir något mer så är vi redo för Streetweek. Nästa repa blir en 3. Ja, där hör ni. Vi får väl se. Ja. Hoppas att Robert gör rätt nästa gång bara och håller in bumpen. Eller om det var granen eller vad fan det nu var. Men... Ja. Nej, det var en jävla schysst side by side känner jag. Jag hade det. Men det kanske blir någon till under helgen. Kanske. Mm. Skillnaden på Ertan och Robert där. Jävla cowboy. Fy fan. Hur står det till? Ja, jag fick hålla mig baken. Ja. Är det mera effekt nu? Jag vet inte, de säger det. Men det är ingen som berättar något för mig. De säger bara peka och kör. Mycket bra. 3:an kommer. Ja, hoppas jag. Kör hårt. Det är nu det händer. Ja. Det är nu det händer. Ja. Han säger att han kommer med tårta och husvagn. Om han kört 3,99.
Inte riktigt än. Det vart ingen tårta och ingen husvagn. Ja, så är fabrication. Ja, nu håller vi på och filar här på en bit järn som jag varit och fått från Holgerssons. Och det är ju 3 millis då, det var ju den järnbiten de hade. Skulle ju ha varit egentligen då kvartum, men man får nöja sig med millimeter ibland. Så ska vi fil till den här och borra lite hål. Vad är det som har hänt? Hörde det staget tillbaka, eller som Tjorven skulle sagt, till stegringsskyddet. Inte wheeliebaren. Nej. Wheeliebar-stag emellan de övre 2 rörerna. Så den slår lite hårt tror jag i starten, eller om det var en bit ut när det den här cowboysa-räpan. Ja, när Drift King kom fram. Jo. Så då sprack det här då. Så nu får vi provisoriskt sätta dit en bit järn. En bit järn. Ja. Ja. Sen är vi redo. Lite custom fabrication här. Ja. Kvällskvisten. Precis. Så var det med det. Robert spänt fast sig i bilen här nu då. Det är lördag på Tierp Q3 då. Så vi hade missat en liten sak förra svängen och det var nog det som var orsaken till att den var så jävla bild också så här. Sist vi åkte med den här så åkte vi på Laxå, no prep. Så vi har fixat höjden på dämparna men vi glömde att justera rebound så den flyttade i vikt och skicka upp dämparna så ända inåt helvete. Så nu har vi justerat dem så förhoppningsvis. Jag tror att Artan har gjort någon justering i tunen också, men vi hoppas på att få en full sväng nu i alla fall. Det får vi se om en liten stund. Ja, och nu hände ju det som absolut inte fick hända då. Torsen körde i muren lite grann och det hade att göra med att transbraken inte riktigt funkade som den skulle. Så det var en raggarstart. Sen gjorde han ett omtag och ja, det slutade med att det slog loss hjulen och så åkte han in i muren helt enkelt då. Men det är en ny bil och det är sånt här händer. Så nu får vi helt enkelt försöka reparera bilen och ja, komma ut på banan och testa igen då.
här var jävligt skönt med tanke på vad som just hände. Fy fan. 279, så nu speedar den lite mer. Vi har kört 275 förut, så det är lite mer mos, men ja, nu har vi någonting riktigt att gå efter i alla fall. Det är fan vad skönt. Skak och spinn där. Nu har du kört en full räpa nu då? Ja, Och det var smyg försiktig var det väl. Helt odramatiskt. 425 279. Ja. Ska ha varit typ 2-3 kilo laddtryck till. Ja, en pil upp så hade den gått jättebra. Det tror jag. Nej, men det var helt odramatiskt. Det, ja. Ja. Den vill jag med. Den går ju rakt och fint den här. Och det, 1.0360 fot. Nu har vi justerat lite mera dämpare. Vi hade ju, varför den gjorde sådär förut, det var ju för att det var lite för mycket rebound. Laxo-inställning. Ja, lite no-prep front shocks. Ja. Så det, nu har vi spänning på dem så att inte den ska flytta vikt lika mycket då. Och så har han säkert lagt på lite till ärtan. Det brukar vara så. Jag känner till han. Ja. Hans takter. Så hoppas att det går lika rakt den här gången då. För vi ska rulla upp nu om bara 10 minuter eller någonting. Så. Vi ser. Ja. Ja. Vi håller tummarna för att det blir en 4.10 kanske. Ja. Någonting sånt. Vi får se. Ja. Jag vet inte. Det har inte gått så bra förutom första rundan. Jag är kvar lätt då, för att de andra är mer sopiga. Nej, jag hoppas på en 3, men man vet inte. Mina förhoppningar är lägre nu än innan. Det är typ ingen som har kört en 3, så det måste vara den första. Och det borde inte vara jag, men jag tar det om det kommer. Det är bara att peka och åka. Känns det bra håller man. Fy fan, det där var lite halvläbbigt det. Ja, faktiskt. Men, Man är ju inte den som släpper när det börjar gå snett. ja, han är lite cowboysare.
Jo, vi håller på att justera lite prelod här så att säga. Det är lite preload så att säga. Det ska göra att den går rakt. Ja, Ja. då är det eliminering då. Japp. Och du är typ kval 2 va? Kval 2, tyvärr. Ja, vart av med den i sista Ja. svängen där? Jag Var bryr mig det- inte om placeringen, men ettan fick ett dubbelsolo, så det sög lite. Ja, just det, för att Ja. det inte är tillräckligt. Ja. Då tar man sig Jag en fick bit 2 direkt. runder solo, fick jag. Inte bara en. Nej, precis. Jag vet inte vad vi är, kval 5 kanske eller någonting. Ja, typ någon. Ja. Någonting sånt på 4.25. Men du åkte en 4.0 igår kväll igen. Ja, ingen clean direkt. Nej. Men nu har vi backat av. Nu kanske det går fortare. Men vi har backat av nu för att köra safe. Ja, idag borde det vara rätt bra väder och kallt på morgonen nu. Eller svalare i alla fall. Så. Får se vad det går. Vet du vad det är för vilka vi kör mot då? Jag ska köra mot Lindahl, jag vet inte vad det är. Okej. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte vem vi kör emot. Någon som inte kör snabbt. Nej, precis. Förhoppningsvis. Men vi har justerat om lite bakvagn på den här för den gick ju jävligt mycket vänster. Ja. Så vi har ställt om preloaden lite grann och hoppas på att den ska gå lite rakare. Så Robert slipper vara lite nervös och Kribbe och alla inblandade. Men din går ju fan som tåg, den går helt spikrakt ju. Du ska inte röra någonting. Jag rör ingenting, nej. If it ain't broken, don't fix it. Precis. Vi ska Ja. bara komma ner. Ja. Nej då. Vi får se vad dagen har att erbjuda. Ja. Ja. Det var ju tur att vi vann i alla fall. Men han släpper inga första tag han. Det var den här banan. Ja, precis. Vi tog ju rätt lane. Fan, den går fortfarande liksom så jävla... Måste justera ännu mer bakvagn. Går snett. Ja. Nej, nu är vi skynda oss. Grattis då! Ja, tack! Jättefin repa. Stolt över den. Men. En vinst är en vinst. En vinst är en vinst. Hade inte gjort så här på om det inte var eliminering kanske.
Ja, det var en vinst, men det var ingen snygg repa. Det var lite vingligt och nära andra banan, men i alla fall vidare. Det är huvudsaken. Tack. Du höll dig igång. Ja. Får inte släppa för mycket. Nej. Exakt. Ja. Så det vart en 4.30 runda eller någonting ändå, fast med lite omtag, så det får vi vara nöjda med. Skitnöjda. Ja. Vinst. Det är bra med gatbilar. Hur har det där gått då? Så jag tyckte det var lite dålig med effekt så jag tänkte jag vill lätta luftfiltret. Hur kändes det annars då? Nej, skakig. Jag borde förlorat. Jag var kass på graden, jag dålig repa. Men hans bil dog typ halvvägs. Den funkar perfekt tills den dog. Men vinst är en vinst. Så laddade vi om och jag möter nu någon finne. Han gjorde ju samma sak som mig. Skaka och pedala. Så det kan bli hur som helst. Det blir ingen luftfilter i alla fall. Nej, men mer flöde. Mer effekt så att det skakar ännu mer. Vi vill ju se en final mellan den och den. Aha. Det vill vi ha, så du måste leverera. Precis. Suspension här nu då. Och nu ska vi bara ta den fram. Klappsäck. Hör det? Precis. Så nu håller vi på att göra bilen redo för andra elimineringsrundan, alltså kvartsfinalen då. Så Uffe och Kenneth har stekt lite lunch åt oss som vi kastar i oss och vi har justerat lite framstötdämpare, sänkt han lite grann och vi har även varit och justerat på bakvagnen för att försöka få bilen att gå lite rakare än vad den har gjort hittills. Någonting är det som inte är som det ska. Men ja, så nu har vi Kenneth Lingvald i kvartsfinalen då och förhoppningsvis ska väl kunna ta han på Gran eftersom han har en mycket snabbare bil, men vi ska göra vårt bästa i alla fall. Ja, det var jävla vad det var halkigt där ute. Det här måste ha varit tajt. Fan vad bra att han var snabb på Gran. Fan. Kör ifrån före detta Promo Champ-bilen med jävla streetcar. Fan, du är bäst. Lite tur ibland också ska man ha. Men jävlar, det är halkigt där uppe. Det är jävligt hårt. Ja. Så det är nästan lite otäckt. Men inte att man blir rädd när man kör, men efteråt. Nej, men det är bra att åka från en före detta Promote Champ-bil med en gasbil. Ja, plåtbilar gäller.
Inte vackert, men vidare. Är det så man säger? Nej, men ja. Det var väl tur att den andra hade prickproblem också. Det är ju mycket snabbare bil egentligen. Jo. Men man ska ha tur också. Då är vi vidare en runda till då, som ni har förstått kanske. Så nu är det semifinal då. Och den här gången så är det Per Granqvist vi möter i Len Lindells-kudan då. Och ja, det är bara att beta av en annan promote igen där. Så blir det final efter det här sen då säkert. Nej, vi får nog säga lite. Vi har tagit bort lite effekt nu för den slirar igenom konvertern. Så konvertern orkar inte hålla emot all effekt. Plus att banan är jävligt sketchy där uppe också. Det vart en omtag. Så ja, vi håller tummarna nu. Hoppas på att Robert är lite snabbare på gran den här gången också. 1500 delar sist och det är väl en 10-del för mycket. Vi ligger på 5 ungefär. Bra. Det här blir spännande. Nu var han lite het på gröten. Han tänkte väl att nu jävlar ska släppa snabbt, men det där var lite väl snabbt det. Fy fan! Grymt! Ja, ja. Ovanför i nu, men nu körde vi inte en hel repa heller. Så det blir missvisande, men den låg ju typ 90 grader när man körde så. Ja, men det går ju. Du kör hur lätt som helst tillbaka varningen ner sen. Ja. Fan. Inga konstigheter ut och ragga. Prova och ragga lite och vinka till publiken och hej hej! Jo. Ja, det har väl inte varit total succé kan man väl säga, även om vi tog oss i semi, men jag vet inte riktigt. Det är 4.25 som bäst i helgen då. Nu har ju 60 fotar ganska okej i alla fall, men ja, inte riktigt helt nöjd måste jag säga. Men det var det nu. Snart är det Street Week. Så ja, nu packar vi ihop där och drar hemåt och börjar preppa för Street Week då helt enkelt. Westberg har ju lite upp oss nu då. 4.02 liksom har ju han smällt av. Men det var i början av helgen när banan var grym fortfarande. Så. Ja, det blir spännande. Ja, och kom för fan ihåg att gå in och köpa lite tröjor och t-shirts och brillor och grejer. Det kommer kepsar snart också. Men ja, gilla, kommentera, prenumerera. Please do it. See you later, alligators.